Jag har funnit Gud på internet. Plötsligt när jag surfar kom jag rätt. Det sa bara kluck i min powerbook. Så nu har jag Gud på en diskett. När jag klickar fram hans sida känner jag hur han kan sprida alla sina bud till mig per interface. Jag ska köpa hjälm och handskar så jag blir den nya Ansgar. En modern apostel som ger sig ut i cyberspace. Jag har funnit Gud på internet. Jag har funnit Gud på internet. Och min grå display sa det plötsligt hej. Och där stod Gud Fader framför mig. Jag har funnit Gud och hans adress. G-U-D och snabel A och S. Allt som jag vill pejla kan jag enkelt mejla. Vissa dagar är Gud en stor regress. Detta är det sista skriket när man ska till himmelriket eller träffa andra religiösa S. Till exempel många udda herrar som Allah och Buddha. De kan också nås per mus på sin internetadress. Jag har funnit Gud på internet. Varje gång vi har ett litet chat kan jag känna värmen från den lilla skärmen. Och då vet jag att jag kom i dröm. Jag har funnit.